Jättekul att ha er här. Ni är alla personer som på ett eller annat sätt har jobbat med AI-frågor. Och ni har också varit involverade i det här projektet som startades av Anna kring det här AI och sustainability eller AI-hållbarhet. Jag skulle faktiskt vilja att ni börjar med att presentera er själva lite grann för publiken och berättar varför ni tycker att det är så viktigt att jobba med AI, människa och etikfrågor. Och vi kan väl börja med dig, Fredrik. Ja, tack så mycket. Fredrik Heinz heter jag, som sagt var, är AI-forskare vid Linköpings universitet. Vi har forskat på AI snart 20 år. Jag är även ordförande i Svenska AI-sällskapet, föreståndare för Wallenberg AI Autonomous Systems Software Programs forskarskola, som är Sveriges enskilt största forskningssatsning på, inklusive på AI då. Samt jag sitter med EU-kommissionens High Level Expert Group on AI, där vi har till uppgift då att dels ta fram ett etiskt ramverk för AI för Europa samt ge policy- och investeringsrekommendationer till kommissionen. Och liksom, mitt stora intresse, jag ser ju liksom att AI kan ju i princip göra allting som vi människor gör, vilket betyder att alla de utmaningar som vi människor måste brottas med för att vi är människor kommer vi att behöva brottas med även för de här systemen. Så att jag tror ju liksom väldigt mycket på att det som vi kommer ju utmanas i vår syn på vad det innebär att vara människa. Vad är det för värderingar vi vill att de här systemen ska ha? Vad har vi för värderingar och hur förhåller de sig till varandra? Så att jag tror ju liksom det här med värderingar, etik, även mänsklighet kommer att bli extremt centrala delar för den här diskussionen som pågår kring AI. Så därför är jag med här. Tack. Anna, du får gärna. Ja, alltså det som är så viktigt här, jag brukar beskriva det som en regulatorisk pendel, och därför är det så viktigt att vi skapar tydlighet i den här gråzonen. Det är ju att ofta när en ny teknik och teknologi kommer, så ibland så agerar regelverket för snabbt och dödar innovation och produktivitet. Eller så agerar det regulatoriska ramverket för långsamt, och då ser vi ännu mer diskriminering, olyckor och misstro både till institutioner och själva teknologin. Så vi måste jobba på ett trovärdigt sätt med att bygga kunskap branschvis. Så vi samarbetar ju med Sveriges institut för standarder bara för att hitta sätt att samverka och pilotera. Därför det man pratar om är ju transparens och förutsägbarhet och ansvar. Men vilken typ av transparens? Och i alla branscher eller en? Så att jag tycker att det är viktigt att prata om standarder utifrån olika branscher och också skapa en känsla av att branschen kan och ska iterera, forska och försöka utveckla någonting som sen kan uppgradera, skapa kunskap. Och sen kan regelverket komma in. Men det här vet ju Stefan mer om. Ja? Regelverk är ju helt centralt. Jag ska bara nämna vad jag är för figur. Jag är, ja, ni ser där, docent vid Lunds universitet. Och sen är jag programchef för något som heter Digitala samhället på tankesmedjan Fores. Jag är då inte en AI-forskare, kan man säga, i den klassiska datavetenskapliga eller matematiska meningen, utan däremot en teknikforskare från samhällsvetenskaperna, kan man säga. Jurist, rättssociolog, så är, ja, filosofidoktor i rättssociologi, teknologidoktor i fysisk planering. Så jag rör mig runt i akademin, kan man säga. Men, och jag håller helt med, jag är väldigt glad att ni tar upp värderingar och reglering, för där någonstans är också nyckelfrågorna här. Och alltså, speciellt när AI blir vardag, eller man ska säga. AI som det kanske var för ett par decennier sedan var mer, som jag förstår det, en idé om en teknisk liksom, fantastisk lösning man kan ha. Men däremot nu när vi ser plattformarna, de digitala vi alla är liksom på något sätt interagerar med, eller handelns användning av konsumentens data, till och med liksom fastighetsvärden börjar snacka om hur vi hanterar data, proptech och även försäkringsbolag, insurtech och sådär. Då kommer frågorna in oundvikligen. Liksom. Vilka värderingar ska styra? Hur ska man ens designa ett automatiserat system för en plattform som ska upptäcka dåligt innehåll som vi inte vill ha där? Och Facebook till exempel, de brottas med allt möjligt av mänsklighetens avskräddeshögar också. Förutom de glada matbilderna så är det ju även halshuggningar och porr. Liksom. Och de måste på något sätt jobba med hur man modererar det. Och det är väldigt mycket värderingsmässiga, automatiserade frågor. Jättesvåra, men vi behöver jobba på dem, även som forskare. Då, liksom. Men det är mig. Vi kommer tillbaka till det. Vi kommer tillbaka till det, precis. Mikael.
Mikael Anneroth och jag är väl en industrirepresentant i det här sammanhanget. Jobbar på Ericsson till vardags, på Ericsson Research, där jag försöker förstå vilken effekt vår teknik har när den sätts i ett sammanhang. En sak är vad vi kan utveckla och producera i labben. En helt annan sak är vad som händer när tekniken används ute i verkligheten. Och om vi vet ju från vår forskning att den teknik som vi representerar med information- och kommunikationsteknik kommer vara en förutsättning för att skapa ett smart och hållbart framtida samhälle. Och i det här så finns ju naturligtvis också den intelligensen som vi bygger in i tekniken. Intelligens dels för att vi själva ska kunna hantera tekniken på ett ansvarsfullt sätt utifrån ett producentperspektiv. Det är inte bara det att vi producerar basstationer som kan få alla våra mobiltelefoner att kommunicera med varandra, utan vi även hanterar nätverken från ett operatörsperspektiv för över 1 miljard människor runt om i världen. Vilket tillsammans med alla enheter som vi kopplar upp via Internet of Things innebär att vi hanterar enorma mängder data som produceras dagligdags. Och just att hantera den här datan med teknik som artificiell intelligens innebär också ett ansvar för oss att den inte kommer på vilda vägar, att den används på rätt sätt och så vidare. Och så vidare. Och här är GDPR en komponent i det hela, men även det som inte är olagligt kanske inte alltid är bra att göra heller. Så att där kommer också de här aspekterna in från vårt perspektiv, försöka förstå hur kan man på ett mer ansvarsfullt sätt bidra till att vi kan skapa lösningar som kan adressera de utmaningar vi ser framför oss. Li. Ja, jag heter Li Fällender-Tsai och jag är professor och överläkare i ortopedi på Karolinska institutet och Karolinska universitetssjukhuset. Vi har en helt ny läkarutbildning runt hörnet. Vi väntar på en ny 6-årig läkarutbildning som är EU-anpassad med legitimation direkt. De här frågorna kommer att behöva integreras i den nya läkarutbildningen. Särskilt då vad gäller känslig information. Det kommer bli ett helt nytt sätt att arbeta. Vi delar data. Data ska vara tillgängliga. Och det sätter fingret på våra etiska frågor i patient-läkarrelationen. Vem är det som avgör vad som är känslig information? Det finns väldigt mycket känslig information i patientjournalerna. Och det som är relevant i ett sammanhang kan vara helt irrelevant i ett annat vårdsammanhang. Ta saker som sexuell läggning, övervikt, Anna var inne på Starbucks-exemplet här, diabetes, depression, psykisk sjukdom. Det kan stå väldigt mycket under taggen social anamnes. Det kan också finnas exempel som berör tredje part. Det vill säga man redogör för sina familjära förhållanden. Allt det här har man inte riktigt benat ut ännu, utan det kommer man att behöva göra i takt med automatiska beslutsstöd, informationsdelning och trigger tools som analyserar fritext i alla de journalerna som vi har. Mm. Tack så jättemycket. Nu hade ju jag tänkt att ställa frågor, så här, ha med oss, ser ni för möjligheter, vad är de positiva bra sakerna, men jag ser ju hur tiden trillar iväg. Och jag vet ju att den kittlande frågan i det dagens samtal är ju egentligen det här, just utmaningar. Och nu har vi haft Max Tegmark som har haft mer ett perspektiv på AGI, kanske 10 000 års perspektiv med en skrämmande bild ibland som man tar upp som liknar Skynet och liknande. Men vad är det egentligen vi behöver oroas för idag? Och då tänker jag att vi sträcker oss lite bortanför det som kanske vi tror att data scientists ska ta hand om. Utan vad behöver vi som samhällsmedborgare i våra olika positioner? Vilka utmaningar behöver vi bli mer kunniga om? Är det Skynet och Terminator som mördar robotar? Eller är det bias i datalånesystem? Fredrik, jag skulle vilja att du börjar. Tack så mycket för den. Jag skulle säga, men det finns ju, jag tycker det är väldigt, alltså jag tror den absolut största utmaningen är att å ena sidan skulle vi vilja sitta ner och forska på det här i 10 år och sen kanske komma fram till någonting jättesmart. Och sen är det här vi kommer fram till är det bästa att göra. Men utmaningen är att vi måste agera idag.
Vi kan inte vänta 10 år, vi kan inte vänta 5 år, vi kan inte vänta 3 år. Vi måste liksom börja agera nu. Så jag tror den absolut största utmaningen är hur kan vi kombinera att både successivt lära oss mer av vad vi borde göra och vad vi inte borde göra samtidigt som vi faktiskt börjar implementera, dra nytta av och använda de här teknikerna. Och just hur kombinerar vi de två på sätt och vis lite motsägelsefulla approacherna samtidigt? Mm. Är det någon som vill hugga vidare eller är det någon som har någon annan hjärtevän? Jag vet att du, Stefan, Anna, du... Konsumentens makt och medborgarens makt. Alltså jag tror att vi kan använda vår data på sikt till ett betalningsmedel och att vi kräver transparens. Och det tror jag. Jag tror att tiden är förbi när data bara kan samlas och utnyttjas och kapitaliseras av hos bankerna till exempel, utan att det blir en vilken data vill jag dela med mig för samhällsnytta, vilken data vill jag behålla för mig själv och vilken data vill jag utbyta mot ett bättre erbjudande, så att man ser att min integritet eller min familjs integritet är av vikt och kräva det. För frågan är, kommer företagen göra det här först för att skapa tillit? För det handlar ju om, som du pratade om, Stefan, att det går liksom inte i allt bruset, så går det liksom inte att försöka läsa sig till vem man kan lita på, utan det handlar om en känsla av tillit mot ett företag, en organisation. Antingen så går företagen före och gör det som en komparativ konkurrensfördel, eller så går man med regelverk, eller så jobbar man med standarder, men jag tror att man kan göra alltihop på samma gång, att man konsument blir mer medveten av att välja de företagen som också ser eller förstår att vi behöver kommunicera våra etiska ställningstagande i vår marknadsföring och vår kommunikation till kunder. Transparensfrågan, säger den igen, jag hör att micken är på. Den är helt central och den brottas vi i. Alltså du nämnde innan min tidigare konsumentrelaterade forskning. Det vill säga vi alla skriver på 500 användaravtal och vi läser inget av dem. Det är ju på något sätt reglerarens försök just nu att säga att den här typen av transparens ska vi ha. Det är bara att i praktiken så funkar den inte på det sättet i alla fall. Det vill säga... Vi förstår inte som konsumenter eller användare hur vår data, var den plockas upp av vem och vad den reser vidare till och vad den ligger bakom för typ av processer. Vi förstår det till någon del, men jag menar, så transparens måste i så fall översättas på något annat sätt också. Så tilliten måste byggas på andra sätt än väldigt svårtillgängliga användaravtal. Så jag tänker att transparensfrågan är helt avgörande att förstå bättre och den sträcker sig både från den liksom inom AI-forskningsvetenskapliga explainability, hur fattar vi att maskinen, vad den gör, hur den kommer fram till det här, till liksom vardagskonsumenttransparens. Hur mycket ska vi låta folks fria vilja, individuella val ligga bakom detta? Och om folk ändå inte läser, då kanske vi måste hitta nya modeller, andra symboler, ett annat språk liksom, för att nå den tydligheten på något sätt. Definitivt är tillit en väldigt stor framgång för eller förutsättning för företag att kunna agera på ett bra sätt. Och så även för Ericsson. Du nämnde liksom att det finns två stycken utmaningar. Dels att försöka förhindra den avsiktliga missbruket av tekniken, så som Slaughterbot som Max pratade om tidigare och så vidare. Och, men framförallt så tror jag att vad vi bör försöka adressera på olika sätt, det är med den oavsiktliga stötestenen eller problemen som vi kan introducera i tekniken, till exempel när det gäller bias, när det gäller black box, svarta system som inte är transparenta och så vidare och så vidare, eller system som oavsiktligt kan skada människor på olika sätt. Och att vi kan adressera dem på ett bra sätt och framöver är oerhört väsentligt för oss. Anna? Men vad vi gör här lite, det är ju att kasta lite grus in i maskineriet. Vi gör ju att det går lite långsammare, men det gör vi för att vi behöver det multidisciplinära. Vi kan inte ha programmerare som
både på Karolinska institutet eller på företag som Ericsson som är skolade i sin vertikal. Utan vi måste in och testa mycket mer. Och det här är ju inte så härligt för en AI-forskare som Fredrik har hört, att du måste så här bygga in transparens och ansvar och ha lite mer förutsägbarhet. När jag pratar ansvar, förutsägbarhet och transparens så är det ju det sista. Det är så smarrigt och härligt och mycket pengar som matas in i AI-forskning nu. Men nu är ju Fredrik på rätt sida. Men vi ska sakta in utvecklingen lite för att få med det multidisciplinära och få med den humanistiska sidan. Och då gäller det ju att rekrytera både till universitet och använda olika forskare från discipliner och olika forskarprojekt. Men det handlar också om att gå om en kommun till exempel vill skapa implementera artificiell intelligens, så måste man jobba med crossfunktionella team för att förstå hela bilden och de som har erfarenhet som kan spå och förstå när man testar vad som händer när det skalar upp. Får jag bara lägga in en liten fråga här till dig, Mikael. Är det så här du ser att det borde fungera även inom industrin? Definitivt. Vi måste också välkomna crossdisciplinära utvecklingsenheter på industrin. Det är inte bara tekniker som kan utveckla tekniken, utan man måste för att kunna förstå dels kravställningen på den, så hur kommer den användas, vilka typ av sammanhang och vilka typer av risker är det man måste mitigera i utvecklingen av tekniken. Och det är så vi jobbar också till viss del på Ericsson. Jag kan inte säga att all utveckling på Ericsson är crossdisciplinär, utan det finns mycket teknikutveckling också som sker av tekniker, för att tekniken i sig är man drivs ju av att driva tekniken ett steg till, gör någonting som är snabbare, som är bättre på alla sätt och håll. Men en sak är vad vi forskar i och en annan sak är den ska applicera den i produkter, i en verklighet. Va? Då måste vi ha in andra typer av disciplin. Ett exempel då. Sjukvårdsmarknaden är ju oändlig. Vårdbehovet är omättligt. Och risken, om vi inte har den här multidisciplinära approachen och tillvägagångssättet, det är att de nya teknikerna gör att vi överanvänder sjukvård, underanvänder sjukvård i andra områden och felanvänder sjukvård. Och det värsta är ju då om vi överanvänder och tar resurser från de sjukaste och mest behövande till att skapa applikationer och behov där vi egentligen kanske inte har så stora behov. Så det är den stora utmaningen och det stora skräckscenariot. Sista kommentaren här från Anna. Nej, men du, tar du. Kör du. Ja, vi pratar om teknik och samhälle i någon mening här. Jag gillar, jag läste ett paper från MIT precis. Det var, man använde sådana här programmeringsterminologin om human in the loop som man använde för att vissa problem måste man liksom mäta människornas. De måste vara deltagande. Men så lyfter de det i en tankenivå och kallar det för society in the loop. Det vill säga man placerar en teknologi, i det här fallet en otroligt potentiellt liksom kraftfull teknologi som också kan ta beslut själv och värdera saker. Och sen kör ut den i samhället och vad händer då? Så att man liksom på något sätt tänker sig att det är en loop fram och tillbaka samhället. Och då kommer ofrånkomligen frågor som vilken etik borde gälla för vilken kontext? Vilken reglering duger här då? Hur översätter vi den traditionellt utvecklade juridiken till de här nya praktikerna som vi ser när det blir liksom autonoma beslut som görs i marknadsföring eller bank eller sjukvård. Liksom. Så att society in the loop-tanken gillar jag, att teknik är aldrig, den är aldrig sig själv om man applicerar den i samhället. Jag har 1000 frågor till er, men vår tid rinner ut. Så att jag ska ge er en supersvår fråga. Ni ska med en mening kunna försöka besvara här. Publiken här, om de ska ta med sig någonting hem kring den här diskussionen, en tanke att ta med sig hem. Och det, vi har folk från både företag, kommun, olika organisationer. Vad skulle ni vilja skicka med dem hem från det här? Li, kan vi börja med dig i den här änden? Ja, tänka efter före. Tekniken i sig har inget självändamål, utan man måste sätta den i ett sammanhang för att kunna adressera de effekter som
eventuellt kommer från den. Ja, vi är inne på det nu. Alltså normativ design brukar jag prata om. Alltså att värderingar i någonting i en sån potentiell teknik som liksom använder våra värderingar. Så att det finns värderingar även i något som kan se så objektivt rent ut som AI är väl mitt budskap här då. En rekommendation då till offentliga myndigheter som också Institutet AI Now rekommenderar alla statliga offentliga myndigheter till att inte gå ut på stan och shoppa black box plug and play applikationer som man inte vet som är den här svarta lådan, utan ibland kan det vara bra att förstå från början och skapa själv. Så det är en avvägning mellan att göra det fort och bara plugga in standardpaket och inte veta någonting om det och sen traggla från början. Så det är en liten avvägning här. Så inga plug and play. Jag skulle säga våga. Alltså just det att man måste ju våga också. Visst, det finns ju massa med utmaningar. Men om vi bara väntar på att allting ska bli klart och färdigt och gjort, då ligger vi ju redan 20 år efter. Så man måste ju samtidigt våga försöka göra någonting, lära sig av misstagen, undvika de värsta fallgroparna, men ändå röra sig framåt. Vi har inte lyxen att bara stå still, för ingen annan står still. Så att vi måste faktiskt våga, och vi måste se det som en ledarskapsfråga. Det måste börja från ledningen och liksom verkligen visa att det här är någonting vi som organisation ska jobba med. Vi ska göra det på ett ansvarsfullt sätt, men vi ska göra det. Så våga. Tack. Stort tack. Det var en jättebra avslutning på panelen. Tack panelen. Tack Anna. Lite kort innan igår så skulle jag väldigt snabbt vilja bjuda ner Jonas Stier igen. Här har vi en mic. Jonas, kort reflektera. Vad tycker du om det vi har hört här? Det är ju lite ditt område. Ja, det vet jag inte, men jag tyckte det som sades var mycket spännande. Jag tänkte på en sak, dels där tänka efter före. Det liksom sätter sig hjärtat på en smålänning. Det är sådana enkelt förnuft som behövs sägas faktiskt. Men det jag också tänker på är, det är två saker vi inte pratar om. Att vara medborgare idag kräver digital kompetens. När vi är på en sån här samling, då är det ändå ett visst segment av befolkningen som sitter. Det finns så många som behöver hjälp att förstå det här. Och då tänker jag att göra de här digitalt informerade valen när man klickar i. Jag kan säga, jag läser inte alltid de där man ska klicka i. Så där har vi ett jobb att göra. Det lite mossiga begreppet medborgarkunskap som fanns på 60-talet eller folkbildning i de här frågorna. Jag tror det behövs. Vi har många människor som faktiskt inte är med på tåget när det gäller digitalisering, även om det ökar då. Det andra jag tänkte på som var väldigt intressant tycker jag, det är den här som man kan kalla tempocentrism. Vi lever i den mest speciella av alla tider. Det gör människor alltid. Och det är alltid brott. Och det, jag säger inte att det inte är brott, jag säger bara att det är någonting att reflektera över. The sense of urgency, är det så brott? Är det bättre att göra rätt än att göra fel och snabbt och allt det där? Det där kan vi väl diskutera vid ett annat tillfälle. Och slutligen så tänker jag, när vi pratar om felen vi begår när vi utvecklar den här tekniken, det tycker jag är jätteintressant. Det slår mig nu, när vi gör fel så är det också ett sätt att få syn på de anomalier och de problem som finns i samhället. Så man kan ju vända på det, att de här problemen med AI exempelvis, de blottlägger ju det som är fel i samhället. Du nämnde det här exemplet från USA exempelvis. Då får vi ljuset på könsojämlikhet, diskriminering, utanförskap, rasism och sådana saker. Så det finns ju ett dubbelt lärande i det här, tänker jag, som vi kanske inte heller pratar så mycket om. Det var väl de tre snabba tankarna från en som inte är AI-forskare. Tack. Stort tack, stort tack. Tack så mycket.